5, 4, 3, 2, 1. Kör. Höger 5, vänster 5. Till höger 4, sten inner. Vänster 5 över krön, 60. Vänster 2 minus sten inner, nyper. Höger 3, 50. Höger 2, sten inner, nyper över krön. Omgående vänster 3 minus. Till höger 4 plus över krön, sten ytter. Vänster 3, 50. Höger 2 plus sten inner, 40. Höger 2 plus sten inner, 40. Höger 3 minus sten inner, till vänster 5 nyper. Till höger 5, till vänster 2 nyper minus, sten inner, 40. Vänster 6 över krön, 40. Vänster 6 till höger 4 över krön, nyper något, 30. Vänster 4, 40, hår någon höger plus över krön. Till vänster 2 plus nyper. 40. Vänster 4 plus över krön, 30. Vänster 3 till höger 2 plus. Till vänster 5, 50. Höger 5 minus 40. Vänster 3 plus. Höger 4 minus 60. Höger 5, 40. Och vänster 4 halvlång ner, 40. Höger 4, 60. Höger 3 sten inner, nyper 2 över krön. Och vänster 2 över krön, 100. Vänster 2 plus över krön, 40. Höger 3 nyper över krön, 40. Vänster 4 plus till höger 4 sten inner. Vänster 4 plus, nyper 3 minus, ner 60. Höger 5 nyper 2 sten inner, 60. Vänster 4 plus 80. Höger 5 minus över krön, 120. Vänster 3 pass upp, nyper 2 minus, 100. Höger 3 60. Vänster 4 plus 40. Och höger 5 40, kort vänster 1 i vägskär, sten inner. 60. Höger 3 minus, krön i, vänster 5 minus till höger 5 minus, 120. Vänster 5 över krön, lång 100. Höger 3 plus, 60. Vänster 2 över krön, pass upp, sten inner, nyper smalt. 50. Höger 4 minus 50. Vänster 4 40. Höger 5 till vänster 5 till höger 6 50. Höger 4 över krön mellan sten. Vänster 5 50. Höger 5 40. Vänster 5 minus, pass upp, varning upp, 40. Vänster 4 över krön, sten ytter. Höger 4 40 och höger 2 plus, sten inner. Till vänster 3 plus, till höger 4, till vänster 5, till höger 6 över krön, 60. Vänster 5 minus, 100. Vänster 3 plus, halvlång och nyper över litet krön, 60. Höger 4 plus, 60. Höger 4 plus till vänster 5 och höger 2 i vägskäl, 100. Höger 5 minus över krön, 100. Vänster 5 minus halvlång över krön, 80. Och pass upp, höger 5 minus förbi vägskäl, i vänster 5 minus smalt till krön, 40. Höger 5 minus, 100. Och pass upp, vänster 2 nyper. I höger 5, 450. Och varning, höger 4 över bro, vänster 4 plus, 120. Vänster 5, 100. Och höger 2.
Vänster 6 över krön till vänster 2. Höger 5. Vänster 5 till höger 5, 80. Vänster 4 minus över krön, 60. Hon når höger i vägskär, sten inner. 60. Vänster 4 till höger 5 över krön, 40. Och höger 2 smalt till vänster 2, pass upp, sten inner. 60. Vänster 6 över krön till vänster 4 minus. Höger 4 plus halv lång. Vänster 520. Höger 3 minus. Vänster 6 50. Vänster 5 över krön, nyper 4. Till höger 4 minus. Vänster 2 plus öppnar och nyper något. Och höger 2 plus nyper, sten inner. Till vänster 5 minus 100. Höger 3 minus. Vänster 5. Och höger 5 förbi vägskäl. Vänster 4 sten inner. Till höger 5 över krön. Nyper lång och nyper något. Till vänster 6 halv lång. 50 förbi vägskäl. Förbi skylt ska det vara. Vänster 5 minus 40. Höger 4 minus öppnar och nyper något. Och vänster 6, 80. Höger 5 minus till vänster 4 minus över krön, halvlång, pass upp, nyper. I höger 5, omgående kort, vänster 2. Och höger 2 minus, 80. Vänster 2 minus i vägskäl, 80. Höger 2 minus, sten inner. 40. Höger 4 minus, vänster 5 minus 200. Uppe vänster 1 till vägskär och pass upp smalt. 100. Höger 2, 80. Och pass upp vänster 5 över krön, omgående höger 2 plus, sten ytter, 80. Upp på vänster 1, pass upp, sten inner, 60. Höger 3, till vänster 5, 80. Höger 5 minus, sten inner, 50, pass upp. Vänster 5 i höger 4, sten inner. Till vänster 2 minus, sten inner. Höger 5. Vänster 5. Vad jävlar! Fan! Skit! Fan! Går det att köra eller? Nej. Fan kan det bli så? Skit också. Nej, men vad, vi kom ner och stod ut. Man nog kör i mål, vi är så kort vi gick kvar. Kommer det någon då?